Höga kustenbron började byggas 1993 och blev klar 1997. Bron är 1867 meter och 17 meter bred. Den sträcker sig 180 meter upp i luften. Den korsar också Ångermanälven. Rolig sak att veta är att den öppnades av Carl XVI Gustaf. Det är också ett världsarv. Det blev utnämnt till ett världsarv år 2000. Höga kusten hotell är ett snabbt växande besöksmål. Det har 4 stjärnor.